Ja, den här veckan är jag i Borås och överraskar grannar som har vunnit tillsammans. Flera stycken faktiskt i samma hus. En av alla grannar som vinner heter Mona. Hon bor här. Hej, jag heter Putte. Jag jobbar på Postkodlotteriet. Ja. Ja, Mona, nu är vi hemma hos dig och du är en av 8 grannar i postkoden som har vunnit den här gången. Oj då! Har du koll på hur det funkar med postnummer och postkod? Ja, det har jag ju. Ja. Jag har ju varit med väldigt, väldigt länge. Hur länge då? Ja, nästan från det började, tror jag. Minns du varför du gick med i Postkodlotteriet? Det var ju för att hjälpa till alla de här organisationerna. Barncancerfonden är jag mycket för. Ja. Smile också. Operation och jag är Smile, med i UNICEF. Ja. Har jag ju, skickar jag varje månad 100 kronor. Du har ju ett par lotter hos oss. Ja, jag har 3. Ja. Och sen har jag vunnit en, vet jag. Och nu ska vi se hur mycket du vinner. 77 779 kronor. Oj, oj, oj. Och har man 4 lotter, då får man helt enkelt göra samma procedur 4 gånger. Lite drygt 311 000 kronor. Ja, vinna med grannarna känns ju jättebra. Så blir det att man hejar lite extra på varandra. Ja, i det här huset är det många grannar som har vunnit. Hej, får vi komma in? Välkomna. Hallå, god dag. Vad vill du göra om du vinner lite extra pengar nu? Kanske någon resa eller... Ja. Ja. Ska vi se hur mycket du vinner? Gärna. Där står det. 77 779 spänn. Oj. Du har 2 lotter, då får man dra en gång till. Så du vinner ju drygt... 155 000 spänn. Ja. Jätteroligt. 77 779 kronor. Vad trevligt. 77 779 kronor. Rätt in på kontot. Tack. Nu ska vi träffa Olof. Han ska få en liten överraskning. Eller 2. Hejsan. Oj då. Oj. Är det Olof? Hej, Olle. Får jag säga Olle då, helt enkelt? Alla säger Olle, vet du. Ja. Säger de till. Du är en vinnare i postnumret och då vinner man 11 112 kronor. Ja, just. Nej. Så de tänker att... Nu ljuger ni. Nu lurar ni nog med, va? Utöver dina 11 000 har du vunnit en ny Volvo V60 B3 värd 393 800 spänn! Åh, herregud. Nu svimmar jag. Jag har aldrig vunnit någonting i hela mitt liv och så nu kommer det här. Det är knappt jag kan tro det hela, vet du. Det får jag inte. Ja, men sådär ja. Det var några av vinnarna här i Borås. Hoppas att ni haft lika kul som jag. Tillbaka till dig, Sjöberg.